Det finns gott om parkeringsmöjligheter här på Kalmar Öland Airport. Och jag kommer lista de tre bästa parkeringsplatserna. A. Parkering C. Här kan man stå. B. Parkering C. Här kan man inte stå. Och A. Här står det någon. C. Parkering. Ja, som sagt. Vi befinner oss i avgångshallen. Vi har tagit oss igenom djungeln av säkerhetskontroller. Vi kan pusta ut och ta en öl. Och vara som folk. Ah, är du som folk? Du ser inte riktigt ut som det. Man kan säga att det här är lite av flygplatsens Bermuda Triangle. Saker försvinner. Det som man har stoppat in kommer kanske inte upp. Man kanske får någon annans grejer.